Åh! Oh! Åh, oh, det flög! Wow, vad häftigt! Hej, kolla! Wow! Den bara flyger ut! Fan, vad coolt! Hej allihopa! Välkommen tillbaks till en ny video. Idag är jag här med... Edvin. Alvin. Det är mina grannar. Det är mina grannen Alex grannar. Och idag... ska vi göra... Idag så ska vi kolla igenom det här paketet som vi har fått hemskickat till oss. Innan vi börjar den här videon vill jag bara säga att den här sköna herren, Edvin, han har en egen YouTube-kanal. Länk i beskrivningen till den kanalen. Gå gärna in och prenumerera på den. Ge han lite löv. Och jag kommer även att göra så att en av de här prylarna här i kommer jag ge till dig. Som du sedan får lotta ut till en av alla de som prenumererar på din kanal. Men jag tycker vi rullar in i våran gottepåse, eller vad tycker ni, boys? Yeah! Okej. Okay. Let's go! Först ut, vem är Grinch? Ja! Ska du vara först? Okej. Okay. Plocka den här första då. Vad är det för något? Oh, shit! Det är en hästmask. Jag har alltid önskat med en hästmask. Åh, oh, vilka pranks man kan göra med den här masken, får vi se. Gör lite hästläten också. Dab, en häst som dabbar. Det är inte varje dag man ser det. Nej, det är det verkligen inte. Today we're looking at the rare specimen, dabbing horse. Den ser jäkligt cool ut. Får jag testa den? Får jag också testa? Låt mig sätta på. Wow! Tror ni mina barn hade blivit rädda om jag kom in så bara? Wow. Vi borde prova det. Tvärtom, så kommer de skrämmas. Vi är lite förstörda min tofs. Oh, Zlatan-tofsen. Ah, det blir bra. Det blir bra. Den här, kommentera nere för vad vi kan göra med den här masken. Finns det något prank som man kan göra eller kan man göra något annat coolt? Jag vet inte. Kommentera gärna nere på vad vi kan göra med den här masken. Okej, okay, nästa grej som vi har här i. Min tur att välja då. Får jag välja? Ja. Okej, okay, nästa grej vi har. Oh, vad är det här? Fidget cube. Okej, okay, jag ska visa er lite grann. Det här är alltså en sån här liten rackare. Den ser ut som en tärning med massa olika kinder, tänkte jag säga. På. Man kan göra lite skoj med den här. Alltså den är väldigt cool får jag säga, men jag vet inte riktigt vad man ska göra med den. Det minsta man kan göra är att man kan snurra på den här. Mm. Klicka på de här och göra olika saker. Den är mest för att minimera stress för folk med mycket stressproblem. Och mycket stress för evigt, alltså. Alltså det var därför jag tog med de här boysen, för att de vet vad det här är för stuff. Jag är för gammal för det här. Jag har liksom ingen aning vad man ska göra med den här, men den ser cool ut och det här är kanske en av de här grejerna som man kan skicka med dig sen. Yes. Jag vet inte, vi får se. Next up! Vem vill vara nästa? Ja! Okej. Okay. Jag vill inte. Jag vill ha det, jag ska öppna. Okej. Okej, next up. Åh, oh, han tar det största paketet. Vad är det för någonting? High-tech permanent magnetic super grey disk. Han kan uttala engelska bättre än vad jag kan i alla fall. Vi öppnar upp och kollar vad det är för någonting. Oh god, det är en sån där... Shit. Ho! Det är ju magnet... Alltså... Det är en sån här grej. Sen har vi någon magnet. Wow, shit! Skrämde lite. Jag mig med. Wow, vad fan är det här? Den vill inte vara åt hållet i alla fall, märker jag. Men man kanske ska göra någonting sånt, jag vet inte. Man fick med lite såna här grejer till också. Kanske man måste sätta på det. Man kanske måste göra någon, läsa någon instruktion för de här. Det ska flyga. Alltså jag vet inte riktigt hur den här funkar, men den har magnet som ni kan se. Vilket är coolt, och det är säkert någon där ute av er som vet vad det här är för någonting. Kommentera gärna nedanför, det här var coolt att verkligen få igång den här, testa den, för den ser häftig ut med magneten. Man kanske ska få det här att sväva på något sätt. Vänta, man kanske kan göra så här, snurra den bara. Oh. Nej, det gick inte. Åh, oh! Det flög! Wow, vad häftigt! Hej, kolla! Wow, den bara flyger ut. Fan, vad coolt. Prova du. Snurra den bara, och så bara. Den bara svävar. Ja. Akta din vänstra hand också. Oh shit, du får bara förstöra min data. Nej. Här känner jag, ni ser att den dras ditåt. Den vill ut liksom. Cool, jag vet inte. Men kommentera om ni vet hur man gör.
Och det här är också kanske en av de grejerna jag kan skicka med dig, Alvin. Edvin kan vinna det här priset. För att det är säkert någon där ute som vet hur man gör. Men en gammal gubbe som jag vet inte. Okej, okay, next up! Alvin! Alvin! Åh, en fidget spinner! Den ser ut så här och enligt beskrivningen så ska lamporna här kunna tändas. Så det här ska vara en fidget spinner med lampor. Jag vet inte hur man tänder den bara. Jag vet hur man gör. Det är bara att göra så här. Ja, vänta. Jag glömde av. Vänta. Skulle man inte slå på dem? Nej, vänta. Skulle man göra så? Jag vet inte. Nej, jag vet inte hur man gör. Jag tror att man ska snurra med den. Ja, vi vänta. Jag tror jag såg att den lyste lite där. Alltså? Mm. För den ska börja lysa. Nej, det börjar inte lysa. Konstigt. Det måste finnas. Alltså den ska kunna lysa på något sätt, men jag vet inte vilken knapp man trycker på för att få igång det. Jag vet inte. Är det någon av er som har sån här som lyser, så kommentera gärna hur jag ska få igång den, för det hade varit häftigt att få igång den. Gör ett coolt trick för oss. En gång till, den måste sitta. Nej, så nära. Vad nära. Vi ser hur den bara går långsamt där. Det ser cool ut. Så bara... Okej, nu är det mera saker som ska ut. Mera saker som ska ut. Cringe mode! Du får inte tjuvkika, du får bara plocka något. Vad tar han upp? Jag vet vad det är. Vad är det för något? Hemligt. Det är en sån fidget... det är en fidget spinner fast rak. Okej, så nästa grej som han plockar upp här är en... Vad heter den? Fidget roll. Fidget roll. Och det är ju som en fidget spinner fast den bara är rak och det finns inga knappar att trycka på. Jag har ingen aning hur den funkar om man bara ska sitta så här och tro att man ska... Jo, det är så, det är så! ...få eld på typ så här, du vet, när man försöker få eld med en pinne eller någonting. Är det bara så? Ja, men det, du gjorde lite ljud något. Tycker folk det här är kul eller? Nej, tror inte det. Det är bara för... Ska vi googla eller? Vad man gör med dem? Googla fidget roll. Okej, så. Man ska lägga det på bordet och... Ja. Aha, så kan det rulla så. Vänta, testa ta lite fort då. Aha, det är det man gör. Ja, ah, okej. Okay. Och vad tycker vi om den här, boys? Är den här roligare än fidget spinnen? Nej, jag tycker att vilken är roligast? Fidget spinner tycker jag är roligast. Ja, ah, så jag vet inte om man ska se det roliga i den här faktiskt. Om jag ska vara ärlig. Men I don't know. Review på den. 1 out of 10. Exakt. Kommentera gärna om ni vet någonting som man kan göra med de här som kan göra dem roligare. För att jag ser inte det roliga i de här just nu. Nej. Next up! Ni. Okej. Okay. Alvin, inget tjuvkikande. What the hell? Det är typ som en Rubik's Cube, men fast man kan göra andra slags saker. Vad heter den? Yep. Okej, okay, så den här såg alltså ut som en tärning i början och nu gör den inte det längre efter vi tog upp den. Den är gjord av magnet som man ska kunna sitta och hålla på typ... Alltså jag kommer ju få... spel! Ja, om jag sitter där och ska få göra den här till en kub igen. Det får du göra. Okej. Okay. En den här kan nog vara ganska rolig. Ja. Man kan göra en giraff av den. Man får spela hjärtattack samtidigt. Ja, man lär ju få liksom... En hjärtattack. Man blir ju sur för att det är ingenting som fastnar och allt bara ramlar ner på den där. Är något svart. Så ser det ut, jag vet inte riktigt vad det är. Det är strumpor. Är det strumpor? Det här ska jag bara, det är en... Vad är det här för någonting? Vänta, vad? Ah, det är en sån! Det är en sån. Så. Oj. Så. Wow, det kan bli min nya image på sidan. Välkommen till Clueless Swede! Jag tror de kommer tro att du är en fucking rånare som kan visa sitt ansikte. Jag ser ut som en rånare, men den här var cool. Den här kommer jag spara, för att den här kan vara rolig till någon. Okej, så vi gör alltså så här att jag skickar med Edvin den här. Mm. Som var någon slags magnet av något slag som ni kan vinna på hans kanal. Vi skickar även med...
fidget roll och fidget spinner som har ljus på. Ifall ni vet hur man fixar den så kan ni kommentera på hans video. Exakt. Så det finns 3 priser nu att vinna. Gå in och prenumerera på hans kanal. Likea den videon som han har lagt upp. Kommentera att du är klar. Så skickar du hem till någon av dem, eller? Ja. Ja. Tack för att ni har kollat. Ni får ha det bäst så länge. Och glöm inte av att likea den här videon om ni tyckte om den. Prenumerera om du är ny till kanalen. Vi ses i nästa video.